Ja. Då ska du vara mycket välkommen till lektion nummer 7. Och på den här lektionen ska du få lära dig att spela en schottis. Och schottis är en dans som går i fyrtakt. Och det är mycket, det är väldigt studsigt. Da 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 da. Studs. Så säkerhetsstämman, den är 12 studsstråk på D-strängen. Och sen tonerna E och D. Och studsstråk, du helt enkelt bara studsar med stråken. Och för att få lite ljud i det så ska du studsa som ett litet V. Handen ska gå som ett litet V eller ett litet U. Så. Och då är det 12 studs och sen E. Pekfingret trycker ner mitt på tejpen. Och D. Inget fingertryck. Så säkerhetsstämman går så här. 1, 2, 3, 4. Studsa 12 gånger på D-strängen. Och så E, D. Och så studsa 12 gånger. Och E, D. Så. Och här kan du pausa och öva lite på att studsa 12 gånger och spela E, D. Och nu går vi till första stämman, melodistämman. Och den vandrar omkring i D-dur-skalan, som du redan kan. Med lång, kort, lång, kort, lång, lång. Lång, kort, lång, kort, lång, lång. Så. Och så byter det ton hela tiden. Så det blir så här då. D, E, fis, G, O, O. Och så startar vi på E. E, fis, G, O, B, B. Och så gör vi samma sak en gång till. E, fis, G, O, B, B. B. Och så alltihop igen. D, E, fis, G, O, O. E, fis, G, O, B, B. Och så E, fis, G, O, B, B. B, O. Så, det är halva låten. Andra halvan börjar och ljusa D och klättrar i D-dur-skalan neråt. Och med upp och ner i skalan så menar jag när det går upp så går det mot ljusare toner. Och när det går ner så går det mot mörkare toner. Så andra delen av låten börjar på ljusa D och klättrar neråt i skalan mot mörkare toner. Och då blir det D, Cis, B, A, G, G. Och så Cis, B, A, G, Fis, Fis. Och så B, A, G, Fis, E, E. Och så E, D. Lika som säkerhetsstämman. Och så en gång till. D, ljusa D, Cis, B, A, B.
Där har vi första stämman, melodistämman. Ta det en gång till. Börja på mörka D och klättrar uppåt. D är fisk i AA. Och så börjar vi på E och klättrar uppåt. E fisk D ABB. Och sen startar vi på fis och klättrar uppåt. Nej! Fel av mig. Vi startar på E igen. Alltså lika en gång till. Och sen B, A. Och så alltihop igen. D. Och klättrar upp till A. Och så startar vi på E. I skalan hamnar vi på B. Och så samma sak igen. E. Och så B, A. Så första delen av låten blir alltså. Thank you.
Sådär, så får det räcka för idag. Och kom ihåg att det tar ganska lång tid att lära sig första stämningen. Så var nöjd med om du kan spela säkerhetsstämman. Tack för idag.